Hej och välkommen till Kommunen i korthet, som är en del av vår nya satsning på rörlig bild, där tanken är att du i kortformat ska få ta del av senaste nytt från kommunen. Just nu så flyr väldigt många människor runt om hela världen och det här påverkar såklart Alingsås. Alla våra boenden för ensamkommande flyktingbarn är just nu helt fullbelagda. Och för första gången så har socialförvaltningen i Alingsås kommun valt att vända sig till alingsåsare, företag och organisationer och be om hjälp helt enkelt. Kan du på något sätt hjälpa till? Finns det boenden? Kan du hjälpa till med andra saker? Kan du göra en insats här? Så surfa gärna in på alingsas.se och läs mer där. Nu har du chansen att bli miljöhjälte. Det är nämligen så att i veckan som gick så fick den sista området i Alingsås chansen att ansluta sig till fastighetsnära insamling. Alltså avfallssortering utanför dörren. Det är ett projekt som har varit en framgångssaga från början och gjort oss mer miljövänliga och miljömedvetna. Ta chansen att ansluta du med om du inte redan har gjort detta. Torsdag den 3 september så är det dags för Kom loss, en mässa för tillgänglighet och delaktighet och en aktiv fritid för alla. Här kan du prova på aktiviteter, det kommer bli utställningar, det kommer bli föreläsningar och dessutom så kommer det bli en uppvisningsmatch i rullstolshandboll mellan AHKs A-lag och AHK Wheelers. Till helgen den 29 augusti på lördag så är det dags för Alingsås stora barnkalas. Barnens höjdpunkt i kommunen här, där det kommer bli massor av aktiviteter som ponnyridning, ansiktsmålning, shower och mycket, mycket mera. Dessutom så kommer vi ha en urpremiär. Det är teaterföreställningen om Vilda Våghals som sätts upp. Den är baserad på böckerna skrivna av Alingsås-författaren Susanne McPhee. Sen närmar sig Lights in Alingsås med stormsteg. Den 25 september är dags. Slingan är satt och den kommer gå väldigt vackert genom både äldre och nyare delar av Alingsås. Nytt för i år är också att barnens framtidspark ska sättas upp. Där hundratals barn kommer att få skapa sina egna ljuskreationer på temat framtiden. Mer om detta och övriga nyheter hittar ni på alingsas.se. Välkomna att surfa in där.